Hej, jag tänkte vlogga idag för jag ska till Sottunga idag, men det är typ färjan går 21:45, så jag åker härifrån hem från här i mitt hus alltså. Komplicerat. Jag åker från mitt hus 20:09 ikväll. Så det är väldigt sent, vi kommer fram till Sottunga klockan 11. Så ni får följa med på min dag idag, hela så här under dagen. Det brukar ni alltid få göra när jag vloggar, men ja. Jag och Isabella ska åka och fiska nu. Isabella ska köpa ett kastbröd först från stan. Så jag ska åka dit, hon är där och så möts vi där och så ska hon köra på det. Sen ska vi hem hit, sen ska vi fiska typ. Jag vet inte, men vi åker till stan nu. Hej! Nu ska vi åka till stan för jag kom hit till Malin istället för att det gick, jag vet inte, men det blev så. Så nu kommer jag hit och nu ska vi åka med Malins bil till stan. Och hon ska köpa fiskespö. Ja. För att mitt gamla, eller det gamla är dåligt. Vi är i stan nu. Vi ska gå till fiskeaffären nu. Den är här. Japp. Isabella har köpt fiskespö nu. Ja. Jag vet inte om man sätter ihop allt, det vet du va? Kanske. Så nu ska vi åka någonstans och så ska vi fiska. Eller vi ska, ja vi vet redan vart vi ska. Vi ska fixa Isabellas, eller vi är framme nu, men vi måste öppna upp det och fixa liksom. Ja, det är ju nytt. Mitt fiskespö ligger där. Nu har vi fixat Isabellas fiskespö, jag har mitt här. Jag hoppas att vi får fisk. Igår fiskade vi med några från OLK. Vi fick ingen fisk. Jo, på metspö, men på kastspö fick vi inget. Men nu, vi var inte här då. Det går jättedåligt för oss att fiska om ni vill veta. Vi får ingen fisk. Jag vet inte vad som hände nyss, men jag fick två fiskar upp på samma gång här. Och massa sjögräs. Och den sitter inte ens fast. Vad har jag gjort? Vad är det här? Här har någon fiskar med. Titta, det är någon annans tyngd. Men gud! Du har fått upp någon annans tråd med två fiskar typ. Jag ska trassla upp det här nu på något sätt. Alltså jag vill bara säga att jag sitter verkligen fast i tråden överallt. För att jag fastnar ju. Jag visste verkligen inte hur jag skulle göra. Hon rullade in sig själv i den. Ja. För att hon ville få upp det. Men jag kan vara ärlig och säga. Fiskarna är döda förresten, alltså jag fick upp död fisk. Men alltså den har verkligen fastnat i kroken. Den sitter fast i någon krok, men det är inte min krok. Åh, vad äckligt! Jag drog till allt! Alltså som ni vet, så jag sa det redan, men alltså fisken är död så jag plågar inte fisken. Nej, den är helt sten död. Och jag fick ut innehållet ur fisken nu, för den satt verkligen fast. Nej men så tappade jag. Så länge det är inne på den istället, men någon annan fisk kanske vill äta. Igen, hon plågar inte fisken för att den är stendöd. Alltså ja, den har varit där i hur länge som helst. Jag försöker bara få bort kroken här nu. Men det går ju verkligen inte. Det luktar så himla mycket fisk. Åh, alltså. Oh, hej, vill du ha fisk? Den äter upp det. Döda nacken, eller knäcka nacken på den direkt om man ska spara på det, så ja, hejdå! Fisk! Wow! Den kan man äta va? Ja! Ja. Vi har fått vår andra fisk! Woo! Yes! Malin, får jag fiska med ditt drag? Vi är hemma. Mat. Jag äter upp Malins mat. Mm. Jag ska försöka filea fisk. Det kommer inte bra för vi har ingen vass kniv, så då är det svårt. Och jag har filea fisk en gång tidigare och det var typ 10 år sedan. Alltså nästan. Så jag vet inte ens, jag vet knappt hur man gör, men vi får se. Antingen så går det dåligt eller så, ja, annars får vi kasta fisken om allt går åt skogen. Och vi fick två fiskar. Ja, två. Malin filea fisk. Ja, men kolla, alltså det är ändå första gången typ. Det är typ så här det ska vara, alltså jag är stolt. Det här blev lite små delar, men jag har en kvar nu. Fisken är död nu om ni inte fattar det. Ja, sen ja, länge. Jättelänge sen. Alltså om ni, ni kanske tycker det är jätteäckligt, men ja. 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 Jag har filea klart nu och alltså om någon är proffsfiskare här, mobba inte hur jag filea. Men det var typ första gången, jag visste inte ens hur man gjorde innan. Och det var två små abborrar och det här. Ja, det här ska jag kasta. Det tror jag ni fattar. Jag fixar fisken nu, satt den i kylskåpet. Jag ska till Sottunga, oj vad gör du? Okej. Okay. Jag ska till Sottunga idag och Theo har ju blivit elit. Teddy och Theo kommer kunna tävla inofficiellt elit på tävlingshelgen och Theo måste
och testa elit innan han ska tävla det liksom. Nu ska vi testa elit med Theo för första gången, så jag kommer bygga upp typ 5 hinder kanske, för att jag har inte jättemycket tid, så 5 hinder får räcka. Nu har vi byggt upp, det är bara 5 hinder då som sagt, men nu är de på svår förutom grisen, den har jag satt på elit. Han får liksom värma upp på det här en gång och sen sätter jag elit. Jag har tagit fram Theo nu och jag hoppar en gång det där på svår så här, bara för att värma upp. Så nu har jag satt på elit, men ganska enkel elit. Det här är dock lite svårare, eller det är liksom så svårt det kan vara. Och det är så här en bom mot och allt. Nej! Isabella försöker fixa det där hindret. Jag hade precis fixat det, sen så tog hon ner det. Och hindret vill inte riktigt samarbeta idag. Och det här är så här. Och går det bra så kommer jag sätta liksom lite. För nu är det ju ganska lätt elit liksom. Men vi får se hur det går. Han har ju liksom aldrig hoppat elit förut. Det var första gången så gick det väldigt bra för att klara allt. Det här har jag satt, det är inte riktigt maxad svårbox ännu för att jag vill inte sätta det ännu, men ja, det är 80 långt så. Är du elit? Och inte svårbox, elitbox såklart. Och det här har jag satt liksom fullt. Han var jätteduktig nu, så jag kommer bara hoppa en gång till och då har jag satt maxad elitbox här. Jag tror inte han kommer klara det för att liksom, han testade liksom elit för första gången för några minuter sedan och så här, ja, jag vet inte. Vi får se, men alltså han är jätteduktig. Han hoppar så himla så här luftigt och alltså han har väldigt bra teknik, så han, ja, men han är väldigt duktig. Korrigera dig kanske. Det här är stort hinder, Theo. Hoppsan! Gjorde det ont? Det är Teddy jag har nu om ni inte förstod det. Isabella har åkt hem så jag kunde inte filma, men det är så synd för jag vet inte vad han gjorde på de två sista hindren. Jag har aldrig sett en kanin använda den hopptekniken. Men jag ska hoppa en gång till så får vi se om han hoppar så då. Jag ska filma. Alltså, lilla Teddy, han är så gullig. Jag trodde inte att det skulle gå så bra för att så här, han har inte hoppat elit på länge, alltså jättelänge. Han verkligen flyger ju över elit och han har så himla mycket marginal. Jag ska visa här ifall ni inte tänkte på det. Han är så duktig för att vara så liten och ha den där hopptekniken. Nu ska jag bara snabbt hoppa med Ines typ 2 gånger på svår. Och sen måste jag plocka undan för jag har massa att göra. Jag hoppar plock. Jag hoppar klart menar jag, och plocka undan och sånt. Theo är verkligen hur duktig som helst med tanke på att han har aldrig hoppat elit förut. Det var bara boxen han inte klarade med det andra flagg. Han verkligen över det så här med jättefin marginal och jättebra teknik. Och lilla Teddy flög över lite som vanligt. Så himla gulligt alltså när han hoppar. Det är så kul att hoppa med honom för att han verkligen är typ en studsboll. Jag hoppade med Ines också 2 gånger på svår. Men filmerna på henne blev helt ur fokus. Men ni får se här i alla fall. Men hon bara sprang, klarade allt. Jätteduktig. Det var 2 timmar tills jag ska åka och... Innan det så måste jag packa, för jag har inte packat alls. Jag måste städa mitt rum, för jag vill verkligen inte ha stökigt rum när jag kommer hem. Och så måste jag duscha, så nu har jag bråttom. Jag tänkte först börja med att städa, men sen kom jag på att det är ingen bra idé, för att städa är det minst viktiga. Så jag ska duscha först, sen packa och sen städa om jag hinner. Jag har duschat nu, så nu måste jag packa till både kaninerna och till mig. Vi har typ lite mindre än 2 timmar på mig, så jag borde hinna. Jag vet inte ens hur länge jag ska vara där, men jag tänker att det är bättre att packa för mycket än för lite. Nu har jag sprungit runt och packat i typ evigheter känns det som. Alltså det är ganska mycket man ska med sig ändå, när man har kaninerna med och så. Jag har inte filmat någonting för att jag har försökt göra det så snabbt som möjligt för att jag ska hinna steka min fisk. För att jag har ju liksom gjort allt förutom stekt den och jag kan inte bara lämna den. Om jag inte fryser in den då, men annars måste jag göra den nu. Jag kan inte vänta tills jag kommer hem från Sottunga. Så nu ska jag steka min fisk. Jag har min fisk.
mask här nu. Alltså jag ska bara äta den bara så här utan någonting verkligen för att... Alltså jag äter middag redan. Det här är inte... Det är väldigt lite fisk. Det var två små bara liksom. Jag måste bara äta den nu när jag åker så därför stekte jag den nu. Fiskar den själv. Filé den själv. Och stek den själv. Det kommer vara jättemycket ben i för jag kan inte filea fisk. Men vi får se. Och hjälp vad varmt. Smak som stekt abborre brukar göra. Gott. Jag äter upp min fisk nu och jag måste bara säga... Det var inte ett enda ben i, alltså hur bra är jag inte? Nej, men alltså, jag kan liksom inte filea fisk, men jag lyckades ändå ta bort alla ben. Nu är det typ 45 minuter tills vi ska åka. Jag måste bara packa det sista för att jag tror att jag har glömt något, helt säkert. Vi åker 29 härifrån. Oj. Jag åker dit med min mormor och morfar och min lilla syster ska också med. Min mamma skjutsar oss ner till färjan för att vi kommer inte få plats i mormor och morfars bil. För att, ja, vi har ganska mycket saker med oss. Eller jag har liksom kaninerna alltså. Så mamma skjutsar oss till färjan och där... I mormor och morfar och så ja, packar vi in sakerna i bilen där och så åker vi färdigt till Sottunga. Men nu måste jag verkligen fixa det sista och sånt. Jag kommer inte hinna städa mitt rum innan tyvärr. Alltså jag ville så himla gärna hinna städa innan jag ska åka men nu blev det inte så. Men nu måste jag göra något så vi syns sen. Jag måste städa burarna innan jag åker. Eller måste jag inte men det känns fräschast att det inte liksom är massa bajs i burarna medan jag inte är här. Liksom. Ah, nej, det känns bra att städa burarna innan jag åker helt enkelt. Men jag kommer inte fylla på med spån utan jag ska bara tömma liksom. Jag kommer inte filma för jag har ingenstans att ställa er. För att jag hittar inte mitt stativ helt plötsligt. Alltså jag hade det nyss. Jag kanske råkar packa ner det. Men om inte så packar jag i alla fall ner mitt gamla nu. Men det är sönder men då får jag fixa det när jag kommer dit. I alla fall, jag kommer helt enkelt inte filma men jag ska bara göra det nu. Jag ska åka om typ en halvtimme så jag får skynda mig. Nu har jag tömt burarna. Jag kommer som sagt inte att fylla på med rent spån nu. För det känns onödigt när jag inte... Ska vara hemma, eller så det får bara stå liksom och vädra lite, tänker jag. Samma här. Här har jag fixat transportburarna. Nu har jag packat allt, eller jag har säkert glömt något, men jag har satt allt in i bilen så åker ni innan. Så nu ska jag sätta mig i bilen också. Och bara vänta på min mamma och min lilla syster. De borde komma typ när som helst. Vi är framme så mycket senare än vad vi skulle, men jag förklarar sen varför. Vi är äntligen framme på Sottunga. Vi skulle ju varit framme sent, vi skulle varit framme 11. Men nu är klockan 12. Färjan fick typ något fel så vi stod där och väntade så här jättelänge. Vi stod liksom mer typ en och en halv timme där ute och väntade på. Vi visste inte om vi skulle åka liksom, men sen så fick vi åka. En timme sent. Väldigt mörkt nu så ni kommer typ inte se något. Men jag ska bara fixa burarna. Sätta spån och ha och liksom fixa allt sådär. Jag får inte upp påsen. Ha påsen, jag knyter för bra. Jag gjorde sönder hela påsen för jag fick inte ut det. Jag kan inte prata så högt nu för att folk typ sover tror jag. Jag fixar kaninerna och så. Jag filmar typ inget vart det var så mörkt. Klockan är nu... 01:54. Det var ganska länge sedan jag fixade kaninerna. Jag ska väl typ sova snart nu för att klockan är typ 2. Kommer det komma Sottunga-bloggar nu när jag är här? Jag tror jag kommer vara här ganska länge. Och nu kommer det Sottunga-bloggar igen. Ja, ni har fått följa med mig ganska mycket så här, inte kaninrelaterat. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Men tack för att ni har kollat. Hoppas ni tycker det var kul att kolla. Vi syns någon annan gång i nästa video. Hej då!